Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Leende. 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 Fläsk. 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 Snabbt. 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 B. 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 Ärta. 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 Runt. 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 Levande. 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 Skede. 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 Tillsammans. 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 Känna till. Känna till. Leende. Leende. Fläsk. Fläsk. Snabbt. Snabbt. B. B. Ärta. Ärta. Runt. Runt. Levande. Levande. Skede. Skede. Tillsammans. Tillsammans. Falla. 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 Rena. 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 Moster. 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 Smutsig. Smutsig. Smutsig.
Smutsig. Steka. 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 Skicka. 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 Skal. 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 Följ. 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 Studerande. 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 Mor. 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 Falla. Falla. Rena. Rena. Moster. Moster. Smutsig. Smutsig. Steka. Steka. Skicka. Skicka. Skal. Skal. Följ. Följ. Studerande. Studerande. Mor. Mor. Anlända. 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 Läsa. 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 Öra. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Groda. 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 Drake. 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 Rädsla. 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 Tycka om. Tycka om.
Tycka om. Tycka om. Ansikte. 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 Svag. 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 Anlända. Anlända. Läsa. Läsa. Öra. Öra. Ring upp. Ring upp. Groda. Groda. Drake. Drake. Rädsla. Rädsla. Tycka om. Tycka om. Ansikte. Ansikte. Svag. Svag. Kör. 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 Kniv. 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 Tacka. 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 Sälja. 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 Sylt. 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 Häst. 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 Hund. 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 Håll. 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 Djur. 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 Klocka. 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 Kör. Kör. Kniv. Kniv. Tacka.
Tacka. Sälja. Sälja. Sylt. Sylt. Häst. Häst. Hund. Hund. Håll. Håll. Djur. Djur. Klocka. Klocka. Rösta. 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 Hög. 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 Bröd. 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 Sluta. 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 Delfin. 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 Räv. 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 Bild. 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 Inbjudan. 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 Snabb. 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 Klassrum. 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 Rösta. Rösta. Hög. Hög. Bröd. Bröd. Sluta. Sluta. Delfin. Delfin. Räv. Räv. Bild. Bild. Inbjudan. Inbjudan. Snabb. Snabb. Klassrum. Klassrum.
Anka. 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 Blåsa. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Mormor. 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 Näsa. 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 Meddelande. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Steg. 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 Tidigt. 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 Ringa. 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 Anka. Anka. Blåsa. Blåsa. Skaffa sig. Skaffa sig. Mormor. Mormor. Näsa. Näsa. Meddelande. Meddelande. Lära sig. Lära sig. Steg. Steg. Tidigt. Tidigt. Ringa. Ringa. Kort. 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 Tumme. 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 Axel. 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 Äta. Äta. Äta.
Äta. Potatis. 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 Orm. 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 Katt. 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 Brun. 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 Vild. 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 Elefant. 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 Kort. Kort. Tumme. Tumme. Axel. Axel. Äta. Äta. Potatis. Potatis. Orm. Orm. Katt. Katt. Brun. Brun. Vild. Vild. Elefant. Elefant. Mun. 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 Minne. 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 Lektion. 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 Fråga. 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 Växa. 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 Sköldpadda. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Bota. Bota.
Bota. Bota. Hård. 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 Brorsan. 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 Mun. Mun. Minne. Minne. Lektion. Lektion. Fråga. Fråga. Växa. Växa. Sköldpadda. Sköldpadda. Använda sig av. Använda sig av. Bota. Bota. Hård. Hård. Brorsan. Brorsan. Arm. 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 Häftigt. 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 Hi. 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 Läkare. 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 Molning. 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 Väder. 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 Skrika. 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 Myra. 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 Döda. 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 Sjunga. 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 Arm. Arm. Häftigt. Häftigt. Hej.
Detalj. Läkare. Läkare. Molning. Molning. Väder. Väder. Skrika. Skrika. Myra. Myra. Döda. Döda. Sjunga. Sjunga. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Tandläkare. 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 Grön. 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 Mycket. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Tå. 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 Hata. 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 Bakåt. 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 Arg. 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 Vän. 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 Njut av. Njut av. Tandläkare. Tandläkare. Grön. Grön. Mycket. Mycket. Ha på sig. Ha på sig. Tå. Tå. Hata. Hata. Bakåt. Bakåt. Arg. Arg. Vän. Vän.
Sjuk. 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 Ljud. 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 Seger. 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 Små. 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 Hål. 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 Gul. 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 Tillbaka. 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 Svart. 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 Muskel. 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 Lila. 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 Sjuk. Sjuk. Ljud. Ljud. Seger. Seger. Små. Små. Hål. Hål. Gul. Gul. Tillbaka. Tillbaka. Svart. Svart. Muskel. Muskel. Lila. Lila. Familj. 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 Strumpor. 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 Godis. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Vegetabiliska.
Vegetabiliska. Sax. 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 Barberar. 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 Växla. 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 På. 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 Ful. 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 Tvätta. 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 Familj. Familj. Strumpor. Strumpor. Godis. Godis. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Sax. Sax. Barberar. Barberar. Växla. Växla. På. På. Ful. Ful. Tvätta. Tvätta. Hacka. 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 Ner. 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 Lyssna. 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 Se. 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 Flyga. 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 Får. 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 Resten. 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 Polis. Polis.
Polis. Polis. Middag. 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 Tå. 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 Hacka. Hacka. Ner. Ner. Lyssna. Lyssna. Se. Se. Flyga. Flyga. Får. Får. Resten. Resten. Polis. Polis. Middag. Middag. Tå. Tå. Lim. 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 Go. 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 Prova. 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 Kyckling. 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 Bröst. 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 Rök. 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 Kust. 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 Prata. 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 Dra. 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 Glädje. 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 Lim. Lim. Go. Go. Prova.
Prova. Kyckling. Kyckling. Bröst. Bröst. Rök. Rök. Kust. Kust. Prata. Prata. Dra. Dra. Glädje. Glädje. Suddgummi. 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 Lång. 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 Sjuksköterska. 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 Byxor. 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 Närvarande. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Nu. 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 Svår. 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 Dansa. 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 Simma. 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 Suddgummi. Suddgummi. Lång. Lång. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Byxor. Byxor. Närvarande. Närvarande. Ha sönder. Ha sönder. Nu. Nu. Svår. Svår. Dansa. Dansa. Simma. Simma.
färsk, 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 dröm, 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 dröm. Schema, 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 schema. Tärningar, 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 tärningar. Sitta, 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 sitta. Examen, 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 examen. Gym, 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 gym. Besök, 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 besök. Mygga, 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 mygga. Älskling, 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 älskling. Färsk, färsk, dröm, dröm, schema, schema, tärningar, tärningar. Sitta, sitta, examen, examen, gym, gym, besök, besök. Mygga, mygga, älskling, älskling, komma, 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 komma. Ursäkt, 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 ursäkt. Betala, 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 betala. Stå, stå, stå,
Stå. Lära. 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 I. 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 Mänsklig. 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 Mynt. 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 Ha. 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 Blod. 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 Komma. Komma. Ursäkt. Ursäkt. Betala. Betala. Stå. Stå. Lära. Lära. I. I. Mänsklig. Mänsklig. Mynt. Mynt. Ha. Ha. Blod. Blod. Säga. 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 Fattig. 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 Kjol. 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 Jobb. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ensam. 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 Trädgård. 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 Dotter. Dotter.
Dotter. Dotter. Kall. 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 Billig. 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 Säga. Säga. Fattig. Fattig. Kjol. Kjol. Jobb. Jobb. Kolla på. Kolla på. Ensam. Ensam. Trädgård. Trädgård. Dotter. Dotter. Kall. Kall. Billig. Billig. Galen. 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 Stövlar. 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 Träffa. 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 Igen. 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 Skrivbord. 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 Bok. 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 Måltid. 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 Kök. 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 Skog. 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 Gå. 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 Galen. Galen. Stövlar. Stövlar. Träffa.
träffa igen igen skrivbord skrivbord bok bok måltid måltid kök kök skog skog gå gå nötkött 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 lögn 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 både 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 skära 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 spela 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 dun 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 plocka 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 studie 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 behöver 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 golv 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 nötkött nötkött lögn lögn både både skära skära spela spela dun dun plocka plocka studie studie behöver behöver golv golv
Tryck. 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 Dålig. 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 Oroa. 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 Lejon. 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 Zoo. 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 Kropp. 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 Flygplan. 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 Innan. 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 Göra. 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 Skriva. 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 Tryck. Tryck. Dålig. Dålig. Oroa. Oroa. Lejon. Lejon. Zoo. Zoo. Kropp. Kropp. Flygplan. Flygplan. Innan. Innan. Göra. Göra. Skriva. Skriva. Stolthet. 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 Gråta. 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 Nej. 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 Törstig. Törstig. Törstig.
Törstig. Kanin. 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 Baka. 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 Dyr. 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 Blå. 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 Fisk. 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 Baseball. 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 Stolthet. Stolthet. Gråta. Gråta. Ny. Ny. Törstig. Törstig. Kanin. Kanin. Baka. Baka. Dyr. Dyr. Blå. Blå. Fisk. Fisk. Baseball. Baseball. Brandman. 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 Ut. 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 Tallrik. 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 Punkt. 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 Hemlighet. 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 Mot. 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 Farbror. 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 Kärlek. Kärlek.
Kärlek. Kärlek. Göra. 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 Hoppa. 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 Brandman. Brandman. Ut. Ut. Tallrik. Tallrik. Punkt. Punkt. Hemlighet. Hemlighet. Mot. Mot. Farbror. Farbror. Kärlek. Kärlek. Göra. Göra. Hoppa. Hoppa. Långsam. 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 Fotboll. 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 Hitta. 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 Enorm. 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 Låg. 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 Äpple. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Anteckningsbok. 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 Förmögenhet. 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 Köpa. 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 Långsam. Långsam. Fotboll. Fotboll. Hitta.
Hitta. Enorm. Enorm. Låg. Låg. Äpple. Äpple. Tvärs över. Tvärs över. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Förmögenhet. Förmögenhet. Köpa. Köpa. Par. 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 Ägg. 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 Gammal. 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 Mjölk. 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 Dal. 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 Get. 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 Vakt. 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 Ledsen. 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 Dryck. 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 Frukost. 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 Par. Par. Ägg. Ägg. Gammal. Gammal. Mjölk. Mjölk. Dal. Dal. Get. Get. Vakt. Vakt. Ledsen. Ledsen. Dryck. Dryck. Frukost. Frukost.
Förstå. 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 Måla. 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 Torr. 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 Hud. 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 Bakom. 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 Avsluta. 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 Blomma. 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 Mage. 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 Linjal. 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 Dö. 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 Förstå. Förstå. Måla. Måla. Torr. Torr. Hud. Hud. Bakom. Bakom. Avsluta. Avsluta. Blomma. Blomma. Mage. Mage. Linjal. Linjal. Dö. Dö. Botten. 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 Peppar. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Fängelse. Fängelse. Fängelse.
Fängelse. Fot. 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 Färg. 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 Väska. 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 Cykel. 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 Björn. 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 Fabrik. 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 Botten. Botten. Peppar. Peppar. Gifta sig. Gifta sig. Fängelse. Fängelse. Fot. Fot. Färg. Färg. Väska. Väska. Cykel. Cykel. Björn. Björn. Fabrik. Fabrik. Fjäril. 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 Efter. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Flytta. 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 Slips. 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 Klar. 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 Fylla. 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 Fånga. Fånga.
Fånga. Fånga. Vita. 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 Bro. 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 Fjäril. Fjäril. Efter. Efter. Koka upp. Koka upp. Flytta. Flytta. Slips. Slips. Klar. Klar. Fylla. Fylla. Fånga. Fånga. Vita. Vita. Bro. Bro. Mat. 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 Lärare. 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 Sur. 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 Bra. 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 Hjälte. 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 Hungrig. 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 Frånvarande. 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 Tand. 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 Smörgås. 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 Tror. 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 Mat. Mat. Lärare. Lärare. Sur.
Sur. Bra. Bra. Hjälte. Hjälte. Hungrig. Hungrig. Frånvarande. Frånvarande. Tand. Tand. Smörgås. Smörgås. Tror. Tror. Bra. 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 Höger. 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 Mus. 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 Promenad. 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 Socker. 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 Tala. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stor. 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 Lätt. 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 Förlåt. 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 Bra. Bra. Höger. Höger. Mus. Mus. Promenad. Promenad. Socker. Socker. Tala. Tala. Stanna kvar. Stanna kvar. Stor. Stor. Lätt. Lätt. Förlåt. Förlåt.
Runda. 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 Dörr. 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 Av. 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 Ben. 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 Knä. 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 Chef. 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 Sväng. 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 Fröken. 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 Bära. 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 Borsta. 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 Runda. Runda. Dörr. Dörr. Av. Av. Ben. Ben. Knä. Knä. Chef. Chef. Sväng. Sväng. Fröken. Fröken. Bära. Bära. Borsta. Borsta. Hjälp. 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 Mode. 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 Öga. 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 Bära. Bära. Bära.
Bära. Sova. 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 Stark. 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 Sätta. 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 Jaga. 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 Grå. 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 Hoppas. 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 Hjälp. Hjälp. Modig. Modig. Öga. Öga. Bära. Bära. Sova. Sova. Stark. Stark. Sätta. Sätta. Jaga. Jaga. Grå. Grå. Hoppas. Hoppas. Våt. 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 Armbåge. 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 Ris. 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 Beröm. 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 Skratt. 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 Leva. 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 Samla. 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 Söt. Söt.
Söt. Söt. Tjock. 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 Låna. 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 Våt. Våt. Armbåge. Armbåge. Ris. Ris. Beröm. Beröm. Skratt. Skratt. Leva. Leva. Samla. Samla. Söt. Söt. Tjock. Tjock. Låna. Låna. Ge. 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 Volleyboll. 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 Vilja. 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 Hatt. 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 Penna. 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 Gaffel. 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 Vänta. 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 Kontrollera. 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 Ton. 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 Resa. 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 Ge. Ge. Volleyboll. Volleyboll. Vilja.
Vilja. Hatt. Hatt. Penna. Penna. Gaffel. Gaffel. Vänta. Vänta. Kontrollera. Kontrollera. Ton. Ton. Resa. Resa. Läsa. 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 Kock. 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 Skjorta. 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 Passera. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Kvinna. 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 Ung. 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 Kläder. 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 Räkna. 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 Nacke. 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 Läsa. Läsa. Kock. Kock. Skjorta. Skjorta. Passera. Passera. Ha kvar. Ha kvar. Kvinna. Kvinna. Ung. Ung. Kläder. Kläder. Räkna. Räkna. Nacke. Nacke.
Gris. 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 Springa. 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 Vatten. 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 Blåsigt. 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 Farfar. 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 Kontanter. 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 Stol. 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 Varm. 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 Ön. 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 Bomba. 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 Gris. Gris. Springa. Springa. Vatten. Vatten. Blåsigt. Blåsigt. Farfar. Farfar. Kontanter. Kontanter. Stol. Stol. Varm. Varm. Ön. Ön. Bomba. Bomba.